Nils Lidbom heter jag och är verksam här på Ekosunds slott som familjen äger och driver. Vi har verksamhet både inne och ute. Slottet har fullt liv med både bröllop, fester, konferenser inomhus och i parken, en levande park. Ja, det brandskyddet som vi har idag är ju det som man normalt har i kulturbyggnader med brandlarm, utrymningslarm och sen då brandsläckare, brandfiltar. Vi har även sprinkler på en del utav gästrummen. Den gemensamma risken inom brand för kulturbyggnader är såklart begränsningarna i byggnaderna i sig själva så att säga. Man har inte alla möjligheter att kunna komma fram med ett nytt kablage eller kunna ta ner en tapet som är värdefull i vissa rum och så vidare. Så att vi har en byggnad som styr vår verksamhet istället för en verksamhet som styr hur byggnaden ska vara sammansatt. Plafonden som sagt uppe i taket, samma sak där. Att det är 6 glödlampor som sitter där uppe och tidigare så satt det ju då 6 gånger 75 watt. Ingen värmeutveckling alls där uppe. Så att när man såg hur bränt det var där bakom så var man bara, det har ju varit nära. Ja. Den största fördelen med Maus-produkter är just där att man kan bevaka platser där man normalt inte kan ha en visuell bevakning varje dag. Och utifall vi skulle ha en incident, en ren miljö efter. Vi har en begränsad skada. Vi kan åtgärda det här ganska snabbt och komma tillbaka till verksamheten. Men framförallt då att det är en släckprodukt som inte skadar de här kulturhistoriska värdena. En incident som verkligen har påverkat vårt synsätt, det är en incident som inträffar i vårt kök. Nere i värdshuset så har vi då en kock som städar, som många kockar gör, med väldigt mycket vatten. Vatten ledde sig in i en elcentral, det blev en kortslutning. Centralen började brinna. Väl på plats kunde också konstatera att det var en brand som var svår att släcka med den utrustning som vi hade. Brandlarmet larmade ju räddningstjänsten som hade 15 minuter ut. Det här blev en stor påverkan av vår verksamhet när det var nedsmutsning i hela lokalen, hela värdshuset. Det är ju vårt hjärta, vårt kök, det är där vi lagar våra mat. Så det kommer att påverka oss under en väldigt lång tid och en oviss tid av att veta hur lång tid kommer den här saneringen ta. Tittar vi nu på Maus-produkter så hade vi haft ett helt annat scenario. Då hade vi haft en central som hade begränsats väldigt snabbt och vi hade haft en möjlighet att kunna komma igång med verksamheten, troligtvis kanske samma vecka.